Oskar Sten, beskriv känslan efter 4-3 mot de före detta lagkamraterna Modo. Jätteroligt och vinna. Vi har förlorat några matcher och det känns som att det var vår tur att vinna. Hur pass viktig var segern att det också blev 3 poäng och inte bara en uddamålsseger efter förlängning eller straffar? Jag tror det var viktigt för självförtroendet. Nu gick det våran väg idag och då, jag tror vi kommer växa med det liksom. Och när det är jämna matcher så kommer vi ha det här i minnet och kommer kämpa på även fast det kommer vara jämnt och inte ge oss. Poängen senast mot HV71, en sen kvittering där. Vad betyder det för självförtroendet inför den här matchen? Ja, men det är samma sak där, vi jobbar och så får vi utdelning till slut. Det är roligt. Vi hade kunnat fått en utdelning tidigare, men det känns som att nu kanske det vänder och vi får de här uddamålsvinsterna istället. Om vi skriver ditt spel, du har ju en oerhört hög lägstanivå. Återigen så var det riktigt bra idag. Hur tycker du att samarbetet har fungerat då med ny kedja, med Ruslet och McDonald? Ja, det är väl helt okej. Det var väl ingen så här jättematch av oss, men vi jobbade på och hade lite chanser och så där. Det hade kunnat studsa in någon puck så där, men ja, huvudsaken var att vi vände och vann, så det känns underbart. Så det är bara jobba på och sen göra en bra match på lördag då igen. Då är det Timrå som gäller. Pavlikovski och McDonald som sagt debuterade för AIK. Vad kommer de betyda för AIK tror du? Ja, två duktiga hockeyspelare som tillför konkurrens och det kommer göra det att alla måste ligga på och liksom förtjäna sin istid. Och det, jag tror det kommer vara bra för laget i långa loppet. Hur firar du det här ikväll? Ja, det blir bilen hem till Solna nu då, för det är träning om bitti.